Hej, jag heter Mario Vasil och är lärare här på elutbildningen på Montico. Här försöker vi blanda både teoretiskt med praktiskt, lite schemaläsningar och installationer. Så det är lite allt möjligt inom el. Vi hjälper elever ut på praktik och i rådande situation så har det varit väldigt bra. Vi strävar väl att få ut alla elever framåt slutet av utbildningen och då går de i 8 veckor på ett företag. Många har lite förkunskaper sedan innan, många har inte det, så vi ser inga hinder egentligen, utan alla är välkomna. Hej, mitt namn är Rakan och jag är en elev på Montico, pluggar som elmontör. Jag har lärt mig ganska olika saker inom el, men mest om elinstallation, praktisk ellära, mekatronik, datorteknik också. Att jobba inom elmontör, det var målet. Jag har 3 kurser kvar också.